Dags för mig att gå sockenrundan igen. Den ska bli kul det här. Här börjar jag. Jag har gått ett tag ungefär 2 kilometer hit. Och så här har vi då skylten som visar sträckan då. Men det är väl bara att promenera på här nu. Ja, nu har vi kommit till första utsikten här och nu ska man kunna se såken, men det är lite granar i vägen, men man skymtar den lite. Ja, nej, men det är väl bara att fortsätta. Jag ska in en liten fin skogsstig här, så kommer man ner till sjön sen. Ja, nu är jag nere vid socken och har väl gått sammanlagt 4 kilometer, men 2 kilometer på återrundan blir det. Så fortsätter jag nu längs sjön. Ja, lämnar vi socken en stund. Jag har gått 3 kilometer på sockerrundan då, så 5 kilometer hemifrån. Nej, det är bara traska vidare. Ja, här har vi en nyplöjd åker och vi vill inte fördärva för bonden, så vi går väl vid, går vid kanten här. Ja, det var lite svårt det här. Ja. Så där, nu har vi lämnat kalhyggen och åkrar då, så går vi längs sjön igen. Ja, det kan vara lite besvärligt att gå om man nästan klättrar lite ibland.
Ser man klarar det här med kameran i hand. Nej, vi har inte kommit till det värsta än. Oj, jag gick strålande. Också lite besvärligt att gå, men det funkar. Halkar lite i löven här. Lite hala löven så här på våren. Det är bara att ta lugnt. Härligt promenad det här. Några få ställen som detta som det kan vara lite svårt att ta sig fram, men håller i en kamera också. Och där var det bästa över vad jag kommer ihåg i alla fall. Ja, vad ska jag? Nu vet jag inte hur jag ska ta vägen. Men någon som har roat sig med att pilla bort pilarna här. Men det var nere där. Jag kommer fan inte ihåg. Ja, jag har chansen. Jag tror det är nere. Ja, här blev jag förvirrad. Pilen. Vad finns det där då? Nej, ingen stig. Det var lurigt. Det var en liten stig där. Aha. Okej. Ja, snart gått 8 kilometer, det blir 6 kilometer på Såkerundan.
här var det neråt ska jag säga. Så de passar så att inte ramla här. Åh, hej. Här har vi kommit fram till gästboken då, så kan man skriva in sitt namn där. Jag kanske skulle göra det. Det är en hake här. Oj. Det här ramlar nog ut där. Jag tar det en annan gång. Ja, fint. Ja, jag går väl över bron och så fortsätter jag. Här är också pil nere. Där uppe verkar ju vara bostadshus där, jag vet inte. Eller så ska man gå upp här, jag vet inte. Ja, det är en liten stig här. Jag chansar på den här. Ja, den här just den här sträckan, den är ganska tråkig. Jag är väl min mil nu hemifrån och 8 kilometer på sockerrundan. Jag ska ner här. Det var svårt att hitta nu när man har tagit ner så mycket skog, men där har vi utsiktspunkter där borta. Jag kan gå dit.
att gå sockenrundan utan att ha varit på utsiktsplatsen. Det har inte gått sockenrundan. Nu kan man ta sig en fika, det är nog många som gör det. Det är några som grillar också. Här kan man bli lite förvirrad här, men det är så att dubbelpilen den pekar ut mot en halvö. Det är rätt fint där ute, men jag har spelat in det innan, så jag fortsätter rundan in i skogen där. Här har vi också så här dubbelskylt. Går den till halvön kanske? Eller ska man ta den eller? Fick jag tyda här då? Ska vi se, vi är Hagö, ja, där kommer man där. Och det går runt. Så, jag ska tro att man kommer ut. Man ska ha den vägen. Jag har svårt att ta sig förbi där. Gå runt kanske. Går bra. Här kommer nog drassa på ändan. Oj. Här kommer förbi det här trätet. Kasta ner vattenflaskan så länge. Jag får sätta mig ner. Fortsätter jag då.
Här var det blött. Nästan blötaste stället. Ska vi ta oss upp i den lilla backen där. Jag vet inte riktigt, ska jag gå däråt eller däråt? Vi ser här. Pilen pekar däråt, så det är nog, jag ska nog jag ska nog gå runt. Eller en ny väg, eller? Chans på vägen. Jag testar den här. Vi får se om jag får vända eller inte. Ja, jag gick rätt väg. Jag har gått 14,25 kilometer. Ja, nu ska jag upp en sån här backe. Nu har vi kommit till Sågviken. Det är väl här
De flesta brukar starta promenaden runt såken. Och så brukar de ställa bilarna där borta. Men jag går vidare upp till höger till min startpunkt som är lite längre upp. Något. Det var stället där jag började då. 19 kilometer och så drar de 2 kilometer jag hade hem då. 17 kilometer är tåkenrunda.